Häcke? Mulle? Råtta? Jaha, det var ju typiskt. Har du problem, Padda? Nej, inga problem. Eller kanske bara ett litet. Kan jag få lite hjälp? Jaha, nu vill jag ha hjälp, va? Jaha, ja. Det är för sent nu. Ja, men alltså det chefen menar var att det är klart vi hjälper till. Äntligen! Precis den sortens vänner jag väntat på. Först ska vi hissa upp mig i trädet. Ja, men alltså, varför hjälper vi pratkvarnen? Vem sa något om att hjälpa? Lära en läxa, snarare. Och jag får jobba med en tvättäkta filmstjärna. Vadå? Din replik är... Äntligen! Någon som kan läsa min handstil. Och tagning! Inte så hårt. Det blev fel, jag menar. Bättre kan du nog, Padda. Ingen dålig inlevelse. Där fick du för att du var så rackarns kaxig. Tjabba! Era skurkar! Ni ska få betala för det här. När jag kommer ur det här kommer jag... Kommer jag... Hjälp! Hjälp! Aha! Där är de! Här har du dina glasögon, Mulle. Tack, Häcke. Padda? Hur i all världen hamnar du där? Tvässlor! Och jag som trodde de tänkte hjälpa mig. Släpp ner mig, snälla. Och jag som trodde att du klarade dig bättre utan oss. Jag hade fel. Förlåt mig. Jag skulle inte klara någonting utan er. Bokstavligt talat till detta nu. Kom igen, vi tar ner honom. Vad synd att filmen inte blev klar, Padda. Dra på trissor. Vi kanske kan ha den där premiären trots allt. Ja! Ja, det ser man. Det visar sig att den otroliga berättelsen om Superpaddan var en komedi trots allt. Det viktigaste är att jag blev stjärnan. Det är det viktigaste.